grymt. Helt fantastiskt. Sådan här stöd får man typ aldrig. Herregud, från start till mål. Hur var ni nervösa innan? Nej. Jag var absolut inte det. Jag höll bara fokuset i korrummet nu. Jag har aldrig varit med om något så jobbigt. Var det? Ja, det var jättejobbigt. Jag har aldrig varit så nervös i hela mitt liv. Jag höll på att få hjärtinfarkt. Jävla ungar. De kan ju göra allt de här ungarna. De är superduktiga. Josefin, var du nervös när du hoppade i? Hur var det med växlingen? Tog du lite extra? Ja, alltså jag ville att de andra tre skulle ge mig så mycket försprång som möjligt till Kanada. Därför de har jätteduktiga, han som var sista sträckan. Om vi hade en liten då skulle de vinna, men de, alltså mina lagkamrater är så jävla bra. Och se att de lyckas den då de ska lyckas, för det är inte så säkert att de gör det heller, för det kan bli för mycket spänningar och allting. De får vila väldigt många dagar och emellan sina lopp. Och vissa får gå och vänta, de blir irriterade på varann och, det, och ändå funkar de så bra ihop. Ni är ju som en familj. Ja, vi är en familj. Ja. Örjan är pappa, jag och mamma. Och så har vi fyra ungar. Så har vi vunnit guld? Ja, nu har vi guld! Yippie!